step off the laminate. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Månen. En himlakropp som dyrkats av människan sedan urminnes tider. En konstant i allas våra liv. En stor lysande sfär som alltid funnits med stjärnorna. Klart synlig och verklig. Eller? Du tänker säkerligen att det jag är på väg att berätta låter väldigt osannolikt. Men jag ber dig att lyssna på vad jag säger med ett öppet sinne. Och att döma först när du har hört hela historien. Det hela började med kartan. En gammal karta över stjärnhimlen som jag kom över av en ren slump. Det var så min resa ner i kaninhålet inleddes. En resa som ledde fram till den nästintill otänkbara insikten att månen inte finns. Den etablerade teorin för månens uppkomst, den så kallade WAC-teorin, föreslår att månen uppstod efter att jorden kolliderade med en annan planet. Splittret som resulterade från kollisionen påstår man har klumpat sig för att forma månen. Den är alltså formad av material från jordens yta. Idén som förespråkas av lunaristerna innehåller fler motsägelser och ännu fler felaktigheter. Jag kontaktade Claes Månsson, en astrofysiker som forskar vid Örebro universitet, kände sina kretsar för sin kritik mot den etablerade bilden av månens ursprung och natur. Grundat i sin forskning presenterar Claes problemen med myten om månen i förhållande till gravitationens lagar. Min kritik till WAC-teorin ligger i att jordens starka gravitation skulle ha fått splittret antingen att falla tillbaka till jorden eller så skulle den kraften som behövdes för att splittret skulle slå sig bort från jordens starka gravitation skulle ha gjort att det flyger åt alla håll istället. Det WAC-teorin påstår är att splittret har lagt sig i en väldigt enkel områdsbana runt jorden, och det ser jag som lika osannolikt som att både vinna lotteriet och dö i en flygkrasch samma dag. Månen sägs ju ha en elliptisk omloppsbana runt jorden. Hela idén med elliptiska omloppsbanor går ju rakt emot de newtonska gravitationslagar som vi känner till och accepterar här på jorden. Om månen går i en elliptisk omloppsbana så innebär det att i vändpunkten på dess omloppsbana där den går tillbaka så krävs en väldigt stark gravitationskraft för att dra den tillbaka. Om den här gravitationskraften är konstant så skulle det innebära att när den är maximalt nära jorden så skulle den gravitationskraften vara konstant och dra den närmare jorden hela tiden, vilket över lång tid skulle innebära att den går närmare och närmare vår jords yta och till slut skulle den krascha. Den skulle ha gjort det för länge sedan. Den beter sig mer som ett motoriserat fordon. Sprickorna i mytologin kring månen växer. Den av lunarister vedertagna förklaringen till hur månen formades är en statistisk omöjlighet, medan den föreslagna omloppsbanan är en fysikalisk omöjlighet. Förklaringar på bristerna i dessa teorier uteblir. Istället undviker man diskussionen och bevisbördan genom att avfärda kritiken som löjlig. Rädslan för att sanningen ska spridas är tydligen stor. Det här är en planisfär, en typ av karta över stjärnhimlen så som den kan observeras från en given plats, i detta fall Norden. Den är daterad till 1940, flera år innan människan påstår sig ha rest ut i rymden. Avsaknaden av måne går inte att blunda för. Att ett så stort objekt, som alltid syns på natthimlen, inte skulle finnas på en karta över himlakroppar är otänkbart, såvida objektet i fråga ännu inte fanns. Jag har försökt komma i kontakt med Sverker Johansson, en självutnämnd expert inom astrofysik och uttalad lunarist i Örebro universitet, men har inte fått tag i honom. Så jag ber mig tillbaka till universitetet för att be om en kommentar. Va? Sverker Johansson? Ja? Ja, just det. Nu vill vi ha svar här. Nu vill vi ha svar här, för tittarnas skull. Vad har ni för belägg på månens existens? Månens... Det finns foton och allt möjligt från förr i tiden, tidvattnet. Kulturer redan från stenåldern har liksom målat upp månen på sina grottmålningar och grejer. Det finns hur mycket belägg som helst. Varför ringer ni mig? Alltså,
Ni kan inte på allvar mena att man kan lita på fotobevisen. Jo, det är klart man har tagit prover också från geologiska prover från månen som visar att det liksom det finns inte den här, de här sammansättningarna på jorden. Det finns bevis. Tog ni själv dessa bilder? Nej, det gjordes på... Som jag trodde, inga svar. De geologiska prover som Sverige nämner ska enligt lunaristernas egna källor inte bara ha unika sammansättningar utan även innehålla titaniumhalter som är 10 gånger högre än det som vi kan finna i titaniumhaltiga stenar på jorden. Deras fabricerade prover stämmer alltså inte överens med deras egna förklaring av månens ursprung. Den är formad från splitter från jordens yta men har inte alls samma egenskaper. Lögnerna går isär. Jag tar mig hem till Hawk 999, administratör och välkänd skribent på lunartruths.org, och han förklarar problemet med att lita på den bevisgrund som etablissemanget har lagt fram. Jo, det är ju så här att vi kan inte lita på NASAs utsända astronauter i och med att det är så få som är uppskickade dit. Och även är ju alla avbetalda av NASA. Det finns ju inga sådana här opartiska privatpersoner som åkte upp dit och kommit tillbaka och berättat om det. Vilket gör ju att vi får bara en sida av historien av det. Samma sak så är det då att all information vi får från om månen är ju då hämtat av NASA och den lunaristiska institutionen. Så det som folk blir lärda idag i skolan är ju från en källa. Det finns ju liksom inga fler som kan bekräfta det. Frågorna är många och svaren är få. Vad det är som syns på natthimlen är fortfarande oklart. Planetsfärer från 40-talet visar inga tecken på denna enorma himlakropp. De förklaringar som lunaristerna har lagt fram säger emot sig själva på löpande band. Månens ursprung förklaras med den mest långsökta teorin man kan tänka sig. Den har formats från jordens yta men visar samtidigt sammansättningar som är unika för månen. Istället för att splittret spreds ut i universum så samlades allt splitter i en klump och lades i omloppsbanan. All information kommer från samma lunaristiska institution och dess hjärntvättade for. Foton som lätt kan fabriceras med en dator och uttalanden från lunaristernas anställda läggs fram som vattentäta bevis. Kritik faller för döva öron och lunaristerna tar till härskartekniker och personangrepp istället för att föra fram sakliga argument. Mer arbete krävs, men en sak står klar. De har lurat oss. Men nu är våra ögon öppna. Vad tänker vi om månen egentligen? Ja, månen är ju fin skulle jag vilja säga. Jag har inte så mycket uppfattning om månen om att den är stor och fin på natten. Månen är stor och väldigt långt borta. Och jag gillar den. Den är väldigt fin. Och den är säkert väldigt viktig också. Ja. Tror ni verkligen att den finns då? Jag gör det. Ja, jag kan ju se den liksom. När jag går ut och kollar upp i natthimlen så det är liksom bara ser, så det tror jag ju på. Jag vet inte. Ja, nej,